En av mina favoritsaker på kursen var faktiskt den där improvisationskursen. Det var helt nytt för mig att få liksom undervisning i improvisation på det där sättet. Att jag har ju nog liksom improviserat förut, men det var så kiva att liksom kunna göra det med andra människor och sådär att någon sa till mig att hej, nu ska du fokusera på det här när du improviserar. Det var jätteinspirerande. Jag skulle rekommendera kursen till vem som helst som är intresserad av att spela i orkester eller annars att spela tillsammans med andra människor. Och också om man skulle vilja lära känna nya människor som har samma intressen som en själv. Jag tycker att det bästa med kursen var nog absolut gemenskapen. Att det är många människor som är intresserade av samma saker och då är det jätteroligt att spendera tid med dem. Och sen man får mycket chanser att uppträda på kursen. Det är många sådana tillfällen som något open stage och sånt där det är liksom ganska låg tröskel att liksom vem som helst kan få uppträda med något. Det har varit jätteroligt och det är också jätteuppmuntrande att man får alltid jättekiva liksom feedback av de andra på kursen. Och det är jättekiva att spela också, att man kan spela liksom med en proffsdirigent och proffsmusiker som spelar i orkestern.